Emil Nilsson, Ystad Motorklubb, Gunnars Motorsport har tyvärr fått backa tillbaka på plattan. Det har varit något som har läckt eller något sånt i den stilen. 4 rader på snart. Där smäller det till. Är det Holmvik som åker bra med Dejan? Ja, nästan. Holmvik som åker en hel del rallycross också. Har gjort mycket bra fart i kroppen. Vet hur fort det går att åka här runt Svampabanan. Det är kanske inte riktigt samma bilar, folkrace och rallycrossbilar. Men i den här junioren, jag är rätt säker på att han går något sånt här bilsportgymnasie, hemma omkring också. Och fattar mycket bilåkar. Joakim Holmvik, Nathalie Sugaren är nära på en tredje plats. Då är det ju Linus,